Kristoffer Karlsson, fint spelat till Per Karlsson som lyfter in bollen mot Rodevåg. Rodevåg med bollen ut mot Kristoffer Karlsson, måttar inlägget här, ganska bra inlägg. Jesper Karlsson i mål! Så kan man också göra fotbollsmål. Jesper Karlsson, vilket härligt mål av 18-åringen. Och Falkenberg leder med ett mål mot noll. Första gången han är och spelar fotboll på Bern Arena så blir det succé för Jesper Karlsson. Han gör 1-0 på det vackra sättet, men oj vad fri han fick stå i straffområdet. Och han kan cykelsparka, ja, en halv cykelspark i alla fall, fram till 1-0 Falkenberg. Det är ett väldigt vackert mål utav supertalangen Jesper Karlsson. Och ingen möjlighet för målvakten Oskar Jansson att göra någonting på den här pärlan som sitter i mål. Och 1-0 för Falkenberg.